Ishockey mötte HV71, AIK borta, och det blev en match som går till historien. 14 mål och HVs vändning är anmärkningsvärd. När Per Ledin tacklades i början av andra perioden såg det allvarligt ut, men tacklingen var schysst och Ledin okej. Då ledde AIK med 4-1, gick fram till 7-2. Men med 12 minuter kvar så kom då den osannolika HV-upphämtningen. Oskar Fantenberg 7-3 bakom Marcus Svensson i AIK-målet. Som dryga minuten senare fick se Johan Lindström göra allt själv. 7-4. Nästa mål är mer klapp-klapp. Jesper Fast, Welch och så Jason Krog 7-5. Och den som vill ha snygga mål ska titta nu. Johan Davidsson till Mattias Karlsson 7-6. Och så kvitteringen. Ett nytänt HV tar köksvägen den här gången. 7-7, fem mål alltså på 5 minuter, och matchen gick till straffar. Där, trot eller ej, HV avgör. Jukka Voutilainen, bonuspengen till HV 70.